Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt, som vanligt. Det är så här att vi ska köra gissa looten. Och då måste jag alltså gissa vad det är för loot i en låda. Och gissar jag rätt så får jag ta upp vapnet, gissar jag fel får jag inte ta upp det. Och vi kör så här att gissar jag på AR så är det både liksom Pharma Scar, gissar jag på Shotgun så är det Tac Pump. Ja, så det är liksom i olika kategorier. Och sen måste man gissa på Rocket, och man får Rocket, paply för att ta paply, pistol för att ta pistol och så vidare. Jag hoppas ni gillar videon, och om ni gillar den, tumma jättegärna upp, subscriba jättegärna, adda mig på sociala medier och använd jättegärna min supportarkod, för det hjälper mig oerhört mycket. Hashtag ad. Så hörs vi i nästa video. Ha det fett. Hej. Och sen så får jag ju ta upp shields och sådana icke-vapen. Jag får inte ta upp ground loot. Och jag får inte ta upp från folk jag dödar. Jag får bara loota lådor och airdrops. Okej, som jag frågade på någon video innan, vilket alternativ kommer detta vara? Kommer jag sitta och göra denna challenge mellan A, 0 till 30 minuter, eller B, 30 minuter till en timme, eller C, en timme till en och en halv timme, eller D, en och en halv timme till oändligheten? Vad tror ni? Nej, vad fan ska vi? Nej, nu tror jag denna här. Det finns en låda. Jag tror det absolut sämsta huset. Jag kan gissa på en grej här. Om ens... Ja, bra start. Efter denna challengen så ligger jag antingen i sängen eller ligger under bordet och gråter. Så det här är nu den sista challengen alltså. Okej, då gissar jag på att detta är en shotgun här. Ah. Okej, jag gissar att det är en AR här. Ah. Okej, jag gissar på att det är en shotgun här. Ah. Jaha, men där har vi en. Alltså är det verkligen så här det ska gå ut på? Har jag bara en gissning per låda? Hur fan ska jag klara detta? Det här är impossible, impossible. Okej, jag gissar på att det är en shotgun här. En shotgun här då. Men vad fan? Ja, det är inte ens lönt jag går i husen, för jag får inte upp något här ändå. Okej, jag gissar på en SMG här. Antingen är jag sämst på att gissa, eller så har jag... Eller så är det helt enkelt omöjligt. Ja, här inne en. Jag gissar på en shotgun här. Nej, för fan. Du behöver inte komma efter mig, kompis. Ha? Nej, det är annat det. Bra, okej. Det finns hopp fortfarande. Och där är de lådorna tagna. Yippee-ki-yay. Yes, box. Vi behöver ändra plan, känner jag. Just då, we have a problem. Jag har verkligen fått the impossible challenge. Var finns lådorna här inne då? Där. Okej, jag gissar på att detta är en SMG. Nej, för fan. Det här kommer väl också bli en no-kill challenge som vanligt. Okej, jag gissar på att detta är en shotgun. Nej, det är kört. Ja, vad ska vi säga? Vad ska vi säga? Om jag tar shotgun på varje låda, är det inte mest chans då att den kommer att sätta sig? Eller hur? Om jag skulle ta shotgun hela tiden så måste det ju komma någon shotgun. Någon gång. Nej, jag tror faktiskt att jag vill ha shotgun. Landar inte på mig idag. Okej, jag gissar på att jag kommer få en shotgun. Nej. Jag gissar på att jag kommer få en shotgun. Nej. Jag gissar på att jag kommer få en shotgun. Nej. Okej, nu är ju frågan. Ska jag byta från shotgun till något annat? Eller ska jag fortsätta med shotgun? Nej, jag gissar på att jag får en shotgun. Ja då, där har vi den. Där har vi den. Så ja. Nu behöver jag bara lite minis. Minis får jag ju ta från marken. Eller hur? Vad tycker ni nu jag ska gissa på? AR eller SMG? AR, skojar ni? Kuddar ni med mig? Kuddar ni med mig? Okej, jag kommer gissa på AR. Men jag lovar att det kommer komma en SMG. Och då är ni alla skyldiga mig 5 push-ups. Jag gissar på SMG. Nej, AR menade jag. Men jag fick en Kingsman. Jag gissar på AR här. Okej, AR. Eller M4 som jag säger. Minis, tack. Alltså det här är ganska intressant ändå. Tänk dig en gång jag gissar på Rocket och jag får en... Okej, vad gissar man på här? Här kan man ju... Är det dags att gissa på en rocket? Är det dags?
Hela streamen säger SCAR, alltså AR, men jag kommer faktiskt gissa på en rocket. Jag gissar på en rocket. Jag går emot streamen. Ah, men kom igen. Vad fan? Kom igen. Jag gissar på en AR. Och det blir en pistol. Yippie. AR. Ja, där har vi den. Där har vi den. Så, jag gissar på en SMG. Oj. Ja, men kom då, din lilla mes. Ja, jag är lite rädd för honom. Där har vi första. Där har vi andra. Det är ett sånt timing. Och där har vi det. Okej, så jag får inte ta upp någonting av han här, eller? Ingenting, förutom heals. Det är allt jag får ta upp. Men vad fan vill du då? Alltså, du skojar med mig nu, va? Du skojar med mig. Du skojar med mig. Jag höll på att dö av den kamikaze-helikoptern. Alltså, hade jag dött där så hade jag fan quittat direkt. Fy fan. Ja, jag gissar på SMG. Nej, sniper, sniper. Sniper. Fan, SMG. Fan, jag skulle tatt. Åh. Nu kör vi här. Kill nummer 2. Oj, oj, oj. Det här är ett svett. Oj, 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 oj. Och han har bra grejer. Oh, oh my god. Han är galen alltså. Han är riktigt galen. Ja, fy fan alltså. How to get wrecked. Ja, det var ett riktigt satansperkele. Jukulainen alltså. Jag är själv här. Okej. Då gissar jag på shotgun här. Jag känner det på mig. Bam. Ingen shotgun. På shotgun här då. Bam. Ingen shotgun. På shotgun. Bam. Ingen shotgun. Bara för det gissar jag på AR. Jag gissar på shotgun igen. Fan, 3 farmaces. Är jag tvungen att byta? Okej, SMG. Ja! Ja! Das ist sehr gut, meine Freund. Einen SMG. Okej, jag gissar på AR. Oh! Vad fan händer? Jag gissar på shotgun här. Där har vi det. Såja, och en feting. Let's go, nu är jag ready. Okej, jag gissar på en AR. Bruh. Alltså, vad fan, jag får bara de paplyerna. Ja, oh, han har en bra pump. Han har en bra pump, alltså. Jag kommer snipa mig nu. Han är blockad. Edita då. Han är vit. Please. Ja, han kan vara var som helst alltså. Nu kommer han. Det här är ett svett. Sitter i den busken. Alltså 9 HP. Nej, jag orkar inte. Nu ska Isabelle ta över lite, för jag måste gå och värma mat, för jag är vrålhungrig. Hej! Jag ska hjälpa Emil med den här challengen nu. Unlikely. Jo, kolla här nu. Ja. Jag ska gissa på en grå tack. Eller en tack. Pengar. Nej, det var otur där. Det var en blå AR. Åh nej! Okej, vad ska jag gissa på då? Gissa på tack eller pump. Shotgun, menar jag. Ja, Emil! Ole, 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 ole. Ole, ole. Ole, ole. Åh, vi måste gissa nu. Jag gissar på AR. Ole, ole. Emil! Jag fick en lila sån här scar, eller vad det heter. Oh my god, jag var ju grym på den här challengen. Nej, Emil i slagsmål. Ja. Oj, du har ju inte... Oh. Ovanför. Oj, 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 oj. Alltså, gud. Det här bevisar bara att du inte tror på mig. Fan att jag är så dålig.
Emil, tror du att jag är så dålig? Nu springer vi. Jag får inte lota. Ska jag ta över nu? Ja, om du vill. Ja. Har du det klart? Nej. Härifrån då? Ja. Nu jävlar. Nu jävlar. Så tar jag över showen och... ja. Isabel. Kan du ta över, Isabel? Gud, jag hade en lila AR och en... Jag vet inte. Alltså jag du, han sprayar ner mig. Oh my god. Jag gissar på shotgun alltså. Kom igen shotgun, ge mig shotgun. Yeah buddy. Jag tänkte säga yeah boy, men jag tänkte nej, det var lite pinsamt. Lite pinsamt att skrika yeah boy. Eller hur? Jag gissar på AR. Ja. Och minsar. Typiskt Emil, ja. Okej, ska vi gissa på SMG då? Eller ska vi fortsätta gissa på AR? Jag gissar på AR igen. Jo, vadå nej Emil? Jag fick en blå AR precis. Kom inte och säg. Jag vet vad jag gör. Ja, du kan ta över Emil. Emil, oh, det är folk framför oss. Ja, jag tar. Ljud på. Jo. Vet du vad, chatten? Nu är det ju som så här att Isabel har lite rätt att jag utnyttjade henne för denna challengen. Medan jag äter så får Isabel göra det tråkiga. Gå och gissa på grejer. jag gissar på SMG. Ja, jag är bättre än Isabel på gissa. Första lådan. Jag kan ju inte dö det här än. Är de i fight? Eller? Han är inte i fight mot någon. Den här jävla launchpadden behöver vi skydda. Så ja, nu är han i fight. Bra. Bra där. Då vet jag vad båda är. En där, en där. Vad gör jag nu då? Frågan är om jag hjälper han. Så liksom. Kom igen, vi måste samarbeta för att ta han här. För han har bäst vapen i EU. Bra där. Han är vit, han är vit, han är vit. Fortsätt. Jag har inga skott. Men för fan inga skott. Det här var inte så smart. Jag har 2 skott kvar. Hur mycket mats har den killen? Och hur mycket skott har den killen? Frågan är vem som är mest svettigast. 1 skott kvar. Alltså han bara står råspraya. Jag har inga skott för fan. Nej, säg inte att han kommer hit här nu. Jag har 80 skott kvar. Riktigt. Nej, det är kört. Nej. Nej, kolla, nu börjar han. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, vad ska vi? Vi ska dit. Då gör vi så här. Oh my god, jag vet inte vad jag ska göra alltså. Vad gör man? Jag har en lite knivig sits. Jag har inga AR-skott. Jag har typ inga SMG-skott. Åh, oh, det här är så typiskt min matchmaking. Alltid svetsen kvar. Alltid. Why? Nej, jag måste låta dem slåss alltså. Jag har ju... Ja, jag har en low pad. Low pad. Alltså snälla skjut på varandra, jag har inte... Jag vet inte vad jag ska göra. Jag måste låta dem slåss. Hallå, där är han. Han är där uppe. Vad kommer han göra nu? För fan. Det här är kört alltså. Nej, kört. Jag kommer aldrig kunna skjuta ner han. Och aldrig komma upp till han. Så han andra måste ju skjuta ner han. Alltså, please, skjut ner honom. Åh, nej. Det är kört. Hugg ner han. Hur ska jag kunna hugga ner han? Det är helt omöjligt. Han har connectat den där borta, så det går inte att hugga ner han. Kolla. Alltså varför är det så här? Why? Why? Jag vet inte hur jag ska klara detta. Det här är så jävla sjukt. Alltså, hur kan det bli en sån här fight?
Ha. Hur kan det bli en sån här fight? Åh, jag skulle bara hoppa tatt han i huvudet, eller? Ingen av dem gör något heller. Nej, det är kört. Jag fattar inte varför de gör så här. Why? Alltså. Väl, vill du luta igen? På vänner, kolla. Woho! Hello! Där uppe är kistan. Oh shit, det är någon i det andra huset, Emil! Jag måste skynda mig! Jag gissar på tack. Ja! Oh my god! Oh, förlåt för att jag skrek, men hallå! Jag skulle egentligen säga shotgun, men jag sa tack för att jag... Jag gissar på AR. Oj, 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 en AR. Se där, ja. Det är man. Vi måste springa snart. Var är alla shields då? Kom igen. Oh, nu kommer någon, Emil. Jag tar han, det är lugnt. Emil, det kommer någon. Han är här någonstans. Oh shit, jag hör han överallt. Emil, han lägger ut bomber. SMG! Oh, jäklar. Wow, det är inte meningen med att kasta ut dem där. Alltså. Emil, ska du inte komma och hjälpa mig då? Oh my god. Svettig just nu. Minisar på köpet. Jag gissar SMG. Ja, men SMG då äntligen. Halleluja. Alltså, vad hände där med de här studsmattorna? Det var inte ens meningen att jag skulle använda dem. Jag bara gjorde det. Snabb stormen är då. Åh, skulle tagit min sån. Ja, hej då chatten. Så allihopa, nu har jag ätit upp. Om 4 minuter har vi glidit in på 1,5 timmes försök. Så att alla ni som gissade på det kommer ha rätt. Det tog 1,5 timme till oändligheten. Det var alltså en svår challenge. Kom då. Kom då din jävla banan. Ja, jag tar han då. Det här är ju nu banana. Nej, jag måste döda den här alltså. Jag missar den. Oh, vilken tur jag har. Okej. Okay. Okej, okay, jag får inte ta upp någonting här. Den får jag ta upp dock. Nej, men varför? Nej, det här är så tråkigt alltså. Det här är så tråkigt. Varför är han på mig? Jag hatar den jävla SMG:n. Please. Åh, jag kommer fan dö av han här. Han har godlike vapen. Får jag? Precis. Ha, gå inte på berget. Någon gång ska jag berätta det för er. Jag vill fan inte gå på han heller. Jävlar alltså. Jag vill inte gå på han. Han har liksom de bästa. Han har alla mythic typ. Plus en heavy sniper. Att någon annan får jättegärna gå och döda han. Han verkar dock inte vara så bra. Så ja, där har vi han. Åh, vad gött. Okej, jag får inte ta upp någonting av han. Men där fick jag massa grejer. Nice. 7 kvar. Jag hatar den minigunnen alltså, för fan. Ja, nu är det fight. Kan jag ta någon här? Är frågan. Och det är en framför mig med. Det här är en svettlobby. Ge mig zonen, please. Please. Ja, typ. Typ zonen. Om det är en där. Jag ska låta han leva för att det gynnar mig om han lever. Det gynnar mig faktiskt om han lever, för han såg ganska plebbig ut. Det kan vara bra. Mm-hmm. Jag är dock lite rädd för han som kommer här med en heavy sniper. Vad är han? Åh, fy fan. Jag skulle haft off-heal. Det här kommer bli en heal-off. 100% att det kommer bli en heal-off detta gamet också. Här sitter man utan någonting. Dock har jag ju mats. Oh my god, vad de är! Kolla dem! Jävlar alltså! Sköt han på mig?
Tre kvar. Tre kvar. En är där nere fortfarande, tror jag. Till han ner. Har jag high? Okej. Vad vill jag göra nu? Kom igen nu då, för fan. Kämpa. Kämpa, Emil. Kämpa, Emil. Åh, han är så låg. Och där har vi en. Okej. Okej. Fråga en. Vilka tror jag vinner detta? Jag har ingen heal-off som jag är rädd att de har. Jag har dock mycket mats. Men vad ska jag med mats till? Åh, oh, för fan, döda varandra. Please. Han har försökt att gå upp för mig. Så ja, då har vi en. Vad vill jag göra nu? Visst vill jag gå ner lite. Åh, oh, nej! Ah, jag vill ju kunna döda den här, eller hur? Åh, vad gud! Åh, jag såg inte vad det var. Yes! Äntligen! Fan vad nice! Tack så mycket! Åh, det var intens. GGVP, YouTube, Twitch, det går att vinna när man gissar sin loot vad man får ta. Och det är... Det tog 1 timme och 45 minuter. GGVP. GGVP.